Diskussioner online är ju jättebra, men handen på hjärtat, visst kan det bli lite tråkigt ibland. Jag ska visa hur du som student kan pigga upp diskussionerna lite genom att spela in videoklipp rakt in i diskussionen. Det här är ju suveränt för en presentation till exempel, men också för att till exempel dra lite extra uppmärksamhet till någonting i en diskussion. Och det här är alltså det helt vanliga diskussionsverktyget på Canvas. Jag har redan skrivit mitt diskussionsinlägg. Och sen gör jag så att jag sätter muspekaren först i mitt inlägg och trycker Enter så jag får en tom rad. För jag vill ha ett pyttekort videointro till det här. Och sen går jag upp och väljer Infoga, Media, Ladda upp, spela in media. Och här väljer jag fliken Spela in. Och sen är det bara att klicka på Start recording och gärna hålla muspekaren kvar för att kunna stoppa sen. Wow, vilka spännande grejer ni har skrivit. Jag blev särskilt impad av det som Bertil skrev om lärare och källkritik. Så jag har försökt att bygga vidare på det. Och jag ser jättemycket fram emot respons. Tjingeling! När du har stoppat så kan du titta på din video genom att spela upp den här. Och om du inte blev nöjd så kan du klicka på Start over för att göra ett nytt försök med inspelningen. Men om du blev nöjd så kan du skriva en liten text för att komma ihåg vilken inspelning det är. Och sen sparar du. Och då ser du att min superkorta filmsnutt hamnade här, precis ovanför min text. Och sen är det bara att skicka in sitt diskussionsinlägg, precis som vanligt. Om det här nu skulle krångla för dig så finns det tre grejer du skulle kunna kolla upp. För det första, kolla vilken webbläsare du använder och om den är uppdaterad. Jag använder Chrome och den vet jag att den funkar både på Windows och Mac. För det andra, här uppe ser du att det finns ett litet hänglås. Kolla här och se så att du har ställt in att kamera och mikrofon ska vara tillåtna att använda. Det kommer att komma upp en fråga om det ifall det är första gången du spelar in. Men sen ska frågan inte behöva komma. Och för det tredje, i själva inspelningsläget så kan du behöva kolla här vad du har för kamera och vad du har för mikrofon vald. Ifall du som jag har en vana att testa och koppla in och ur en massa olika saker. Det var det hela. Lycka till med inspelningen.